Ja, vi tänkte spela Flickan med kråkan av Mikael Wiehe. Det är väl... Jag satt här om dagen och läste min tidning en dag som så många förut. Och jag tänkte på alla de drömmar man dröm som en efter en har tagit slut. Då såg jag en bild av en flicka med en skav och en kråka i fan. Hon springer iväg genom skogen så fort som hon någonsin kan. Och hon springer med fladdrande lockar. Hon springer på taniga ben. Alldeles tydligt och klart, det var bilden av mig som jag ser.